Men fan är det här som skriver? Darja Ivanova. Hej, kära du. Jag heter Darja Ivanova. Jag har en grupp för män. Du kan bli medlem i den. Om du är singel och vill ha du ringer Darja Ivanova. Jävlar! Öppna upp min messenger och döm till min förvåning när jag såg att det var någon som hade skickat en förfrågning. Hon var blond och hon var singel, hon var attraktiv som fan. Hon var rysk och hette Darja och hon ville ha en man. Enda grejen var att Darja hade bråkat med sin far. Hon var ensam utan pengar, hon var strandad i Moskva. Så jag gjorde enda rätta, skicka pengar samma dag. Och 24 timmar efter satt min Darja på ett plan. Jag heter Darja Ivanova. Jag har en grupp för män. Du kan bli medlem i den om du har singel och vill ha du ringer Darja Ivanova. Pirrig av förväntan när jag kom till terminalen. Men så började det att verka som det hade hänt något galet. Stod och väntade flera timmar efter planet kommit fram. Jag gav upp när mina blommor började vissna i min hand. Jag var halvvägs in till stan och då plingade min mobil. Det var Darja, några gangsters hade stul i hennes bil. Så hon hade missat planen, vilken jävla tragedi. Jag skickade mera pengar så hon kunde komma hit. Jag heter Darja Ivanova. Jag har en grupp för män. Du kan bli medlem i den om du har singel och vill ha du ringer Darja Ivanova. Да, Джонни, ты хочешь быть бойфренд? Oh, man, of course. Oh, Джонни.